Nu ska vi ägna oss åt vilda stormar, vad jag förstår. Ja, igår så hade vi en före detta orkan, Leslie, som har legat ute på Atlanten och snurrat ett bra tag. Mm. Den rörde sig in mot Portugal och Spanien. Den drog inte in som en orkan, men kraftiga vindar och orkanstyrka i vindbyarna. Och det är ju inte så jättevanligt att en före detta orkan... Alltså orkaner för detta får vi in mot Europa då och då som lågtryck. Men det händer då och då att de ändå bibehåller sin orkanstyrka. Och det här, de här linjerna är banor på tidigare orkaner som alltså har bibehållit sin orkanstyrka så här långt in mot Europa. Just, de flesta når ju aldrig in över fastland, över europeisk mark så att säga. Nej, precis. Men de kommer väldigt, väldigt nära. Det händer som sagt inte så ofta, men det händer då och då. Och senast var igår då. Och hur gick det? Jag vet att bara för några dagar sedan så var det ju väldigt stormigt på Balearerna. Ja, det var det. Det var dödsfall till och med. Ja, kraftigt regn, men, kraftig vind. Men det var inte samma som den här orkanen? Det Nej, var någonting annat? Det var någonting annat. Mm. Det var ett intensivt lågtryck. Mm. Det här var ju också ett lågtryck. Men som sagt, den före detta orkan Leslie drog in då med, som jag sa, kraftiga vindar, kraftigt regn och jättehöga vågor uppemot 6-7 meter som slog in mot kusten. Oj. Mm. Men hur har det gått med framförallt människor, tänker jag? Har det varit några skador eller...? Inga rapporter om skador vad det gäller människor, vad jag har hört. Men däremot att träd har knäckts och så vidare. Mm. Det var dramatiskt men inte farligt än så länge. Precis så. Mm. Så ser det ut över Europa. Ja. Det har varit märkligt väder här hemma också. Ja. Väldigt, väldigt varmt. Mm. Extremt varmt får man säga för den här årstiden. Och igår så satte flera stationer sitt oktoberrekord. Så att alla de här uppmätta temperaturerna är från igår. Det är alltså rekord för just de här stationerna. Inget Sverige-rekord, det ligger för oktober på 24,5. Ja. Men Målilla var väldigt nära igår, kom upp i 24,0. Och är alltså rekord för just Målilla. Det är ju otroligt. Ja. Men kommer det fortsätta vara så här varmt? Ja, om vi tittar på prognoskartan för dagen idag så ser man ju att kanske inte riktigt lika varmt i södra Sverige, men däremot sprider sig värmen längre norrut. Ja. Så att det är inte möjligt att vi får uppemot 20 grader i Norrbotten och säkert flera rekord i norra Sverige idag. Märkligt väder. Tack snälla Linda. Väderprognoser förstås efter varenda nyhetssändning som vanligt. Ja.